Hej, jag heter Mikael Backlund. Jag kommer från Västerås i Sverige. Hej, jag heter Elias Lindholm. Kommer från Gävle, Sverige. Är det Klundsäl? Klundsäl som börjar. Det ser svårt ut. Tung. Det är riktigt arg. Det är stenhård. Ja, men inte så tung ändå. Inte. Ja, man får ju bara lägga den bakom och skiffla bort den liksom. Ja, ska vi försöka sätta alla fem då? Ja. En kluns. Vinnaren börjar. Ja, vinnaren får bestämma. Vinnaren får bestämma, okej. Nej, om du börjar. Okay. Se taktiken. Elias börjar. Se hans taktik. Jag kör ner på honom. Ja. Snyggt. Det var enkelt. Nu är det vindigt. Bra. Nej! Det där var inte bra. Jävla skit. Tre. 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 Det var bra. Det är bra. Det var, vad heter det? Början? Det heter Ekhet, ja. Okej. Let's see it. Ja, kör vi. Kom igen nu. Ready here. Oh, safe. Yes. Bra. Nej, vad dåligt. Du pressar på. Bra. Oh. Ja, yes. GoPro. Extra point. For the win. Oh. Okej, okay, över tid då. Ja, OT. Först du sätter han då. Vinner. Jag får ju chans om du sätter den. Ja, okej. Okej då. Oh. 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 GoPro gone. Wow. It's a lot of pressure. Oh! Wow! Bottom corner. Nice. Oh! Upp med den mer. Vi kan ta upp dem. Pick up den högt som fan. Där ja. Ja. Fortsätta lite till då. Nice. Bra hugg. Oh, posten in! Wow! Bra, Mark. Bra. Där gjorde du bra. Mycket bra. Tack för oss.